Ja du Peter, då är det dags att testa något som vi har undrat länge. Ja, legat. Hur är det egentligen med de här små tafsarna som finns i Wolfram tafsar och sånt? Ja. Du kör ju alltid utan. Ja, det är ju en chansning. Jag tror ju inte riktigt på dem. Jag tror jag får mer hugg. Men det är ju en risk att... Gäddan? Ja, eller gös kanske. Eller gös kanske till och med, ja. Att jag blir av med det och det är lite synd. Men du kör fluorocarbon alltid? Ja. Flätlina och sen cirka en meter fluorocarbon. Yes. Och jag kör också fluorocarbon, men jag har nästan alltid en sån liten wolframtafs. En av dartsarnas tafsar. Mm. Så idag ska vi testa. Ja. Yeah. Du har ju det avåt också. Men det kanske vi kan ta sen och få se det. Att det kinkar. Kinkar sig. Ja, men det, den är kinkar inte. Okej, det är sällan kinkar den i alla fall. Mm. Yeah. Ja. Du hade en som var kinkad, men så har vi två räknare. En som då är till tafsfångade och en som är till fluorocarbonfångade. Ja. Och så kör vi 15 minuter och sen byter vi, så kör den andra tafs och den, så byter vi till alltså, grejer där. Men det är fritt val på betorna idag. Just det. Så är det bara att dra så mycket abborr som möjligt. Mm. Då kör vi igång. Jajamän. Kör vi utan tafs här närmast mig? Utan tafs närmast dig, ja. Det är lätt att komma ihåg. Och så tafsen hos mig. Ja, då kör vi igång. Oj, bra kast, Mårten. Nu är det inte du och jag mot varandra. Nu är det tafs och fluorocarbon mot varandra. Vårt första stopp blir längs en djupkant. Där det är tätt mellan djuplinjerna slutar brottnen brantare. På vissa ställen längs den här kanten ligger det ganska mycket sten och det är bland dessa stenar vi söker abborren. Glöm inte att ge tummen upp på videon och att prenumerera på kanalen för att hjälpa kanalen att växa. Där kom. Ja, statistiken visar då att tafs är bättre. Då tror jag det var noll. Vad räknas inte den? Den var ju nästan i luften. Vetenskapliga test. Ja, den räknas faktiskt för att den var i luften. Det är som i brännboll så. Är man i luften är man inne. Småhoppar hela vägen. Då kör jag utan tafs. Du kör? Jag kör baby goat. Jag kör en liten vibrating. Du får köra den hur mycket du vill. Där såg bra ut, tyckte jag. Här kastar man långt. Ja. Mycket bete i vattnet. Länge. Exponeringstiden blir lång. Inte så att vi vräker upp fisk idag. Nej! Nej! Vad är det för skit? Vad händer? Den, vi har, jag kan den heller då? Nej, den var inte i luften. Du måste ha den i ytan inne vid båten i alla fall. Kan jag nog tycka. Det var en tafs också. Ja, det såg ut som den var hyfsad. Där har du en. Då klickar jag på tafsräknaren. Borde ju ha nappat lite mer, tycker man. Det kanske... De kanske har ändrat platser lite grann nu när det har blivit kallare. Så, annars är det en schysst abborre. Ja. Som 3 kilos abborre. Är lite för bra för abborre. Tur du hade tafs. Men de räknas inte på räknarna. Du hittar fantomen.
Nu var det utan tafs. Nu är den välkommen in i spelet. Ja, lite bättre fiske hade jag hoppats på. Sedan byter vi grund, men det är i stort sett samma förhållanden här. En lite brantare kant med sten, helst lite större stenar. Här hade vi bra fiske för ett par veckor sedan, så förhoppningarna är stora. Oj, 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 oj. Va? Precis när vi ska köra härifrån. Lite bättre. Det var tafs igen. Tafs igen. 3-1 till tafs. Sen är det min tur att använda tafs. Och då är det jag som får fisk. Är det bara en slump? Eller kan det vara så att tafsen till och med lockar abborren till hugg? Sega svansar på dem. Ja, de är starka som fan. Kolla! Nu börjar det bli lite jobbig statistik här. Ja, faktiskt. Vad är det, 5 meter? 5 meter, ja. 5 meter. Så här ska det gå. Oj, oj, oj! Vad hände där? Ånden ned! Åh, bra! Utan tafs, vad händer bra? Utan tafs. Den var jag utan. Just det, om du skulle släppa något. Det gäller att dra upp dem snabbt i ytan sen, för den räknas. Fan vad smått det var idag. What? Lite bättre denna. Är det ner den som ska tala idag? On the ned, again. Nej, en gädda. Min gädda. Jag klarar mig. Fel storlek på den ena och fel sort på den andra. Aldrig får man vara riktigt glad. Nej. On the ned again. Ja, detta var en Packa fluviatilis. Jajamensan. Bättre size. Dagens första hovfisk. Oj, oj, oj. Kanske lite overkill, men ändå. Ja, den var fin. Allt för statistiken. Knagare. Knagare. Kanske blir bättre bild om jag ställer mig här. Men vad är i boxen då? Ja, det vet du fan, det blir bättre. Det var ett kul hugg det också. Nu ska denna mätas, bara för skojs skull. 32, 34, 34 friska. Ja. Oj, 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 oj. Nu äntligen. Riktig dolla. Nu ser jag det på början. Vad ska han på den bollen? Skulle man vara lite glad. Tafsa löst igen. Nu är det 6-4. Det är kinkigt. Oj, kolla. Det är bollen igen. Ja. Det kommer ju en pipe. Lite på sladdor i våra armbånd. Visa tidigare erfarenhet. Så tar jag den i håv. Ett kast in med den här sen. Så här i efterhand så ångrar jag mig att jag tog fram håven. Visa kameramannen. Nu har jag slämmat ner min lina. Hallå? Vad blev... Filma här ute, där ska jag hålla den. Men det gav ingen... Klick.
Ingen klick. Vi fiskar på enligt bestämt schema. Jag använder tafs i 15 minuter. Sedan är det Peters tur att ha tafsen i 15 minuter. Abborrarna trillar in med ojämna mellanrum. Vi får 2-3 stycken i rad. Sedan är det dött ett tag. Emellanåt byter vi plats, men vi får mest små abborre. Det vill säga väldigt få fiskar över 30 cm. Den verkar stekhet ju. Ändå. Jag får ändå räkna som en... Har du en bättre idag? Nej, det var den. Det var ju tvärtom. Det var en baby gold. Kunde den leverera också? Din ene där måste ju ha varit 30 i alla fall. Den måste den gå till, den var större än den nu. Och den var 31. Det måste ju nästan ha varit en 34-35. 12-7 till tafs. Allt är igång. Det är 20 meter till grundet knappt. Nytt grund, nya möjligheter. Återigen ett grund med stenig botten. Jag tycker ofta det är så att abborrarna sorterar sig storleksmässigt. Så man mest bara får småfisk på ett grund så kan det vara lönt att byta till ett nytt grund för att se om det är bättre snitt på fisken där. Och när vi kommer till ett nytt grund så vill man gärna känna att man fiskar på rätt område genom att man stöter i stenar medan man vevar. Det kan ta några kast innan man hittar rätt där. Jag har inte känt någon sten alls. Nu känner jag en sten. Nu känner jag en fisk. Ja. Då var det utan, så det blir på rätt klick. Oj, jag är så här nära båten. Ja, en av oss fiskar fisk. Och en rensar sjön. Men det var ju fantastiskt mycket smått idag. Är inte det lite tråkigt? Har vi inte förtjänat lite 40 centimeters fiskar? Den gröna linan. Oj. Wow. Nu är snart den tafslösa i kapp. 13-11. Nu händer något som är ganska vanligt. Peter har fått bottennapp eftersom vi fiskar bland stenar. Och när han får loss betet så hugger det direkt. Fisken lockas alltså fram när betet skramlar mot botten. Man skulle kunna simulera bottennapp på något sätt. Men hur? Du är ju in under mig. Lite bättre. Ser det ut? Det är fan dagens borre ju. Jättefina färger på den också. Eller hur? Ja. Det var en bra stånkare den ju. Ja. Jag får ta ett vanligt foto också. Jag har inte något till mitt Instagram idag. Följ mig gärna på Instagram också om ni gillar det jag gör. Fick du dagens bästa abborre där helt plötsligt? Det var fan kul. Tänk om vi kunde fått lite fler sådana. Oj! On the drop. Ja, fan, det är snabbt inte. Med det långa skaftet. Ja, det här var ju bästa grundet idag ju. Och nu äntligen har vi hittat ett grund med lite större fisk. Och det blir med ens mycket mer intressant. Och samma jig igen. Är det den? Ja, fast i annan färg. Ja,
Ja, så. Det var också längst ut alltså. Mm. Ja, en 36a som var lite kortare. För att ha den här i solljuset då. Ja, men då är det lite kul när det... Va? Och det var tafs på den. Och den är räknad. Så blev det otafs på den. Oj! Det var på den nya. Den känns också fin. Du med? Ja. Och den ser också hygglig ut väl? Fast detta är nog fan. Kan det vara en abborre den? Det känns nästan lite för bra. Nej, det var en abborre. Åh, det var modigt. Kolla här. Här. Ja, då får vi nästan posera för GoPro nu. Ja, ja, du tycker det är pinsamt. Nej. Lillebror, vad det? Ja, det var bra. Lillebror fick smaka säte. Nej, just det. Det var på den ju. Jag trodde det, jag bytte till... Dubbelklick. En på varje. Så det blir rättvist. Den är väl inte heller över. Det är också en sån 35, 36. Någonting. 30... Det var till och med lite större. 37. 37. Ja. En till. De kanske har en huggperiod nu, de är lite bättre. Den är bra den också. Ah, hade jag napp igen. Ta det då. Nu har vi en bra period när någon av oss har fisk på nästan hela tiden. Abborrarna nappar på olika beten och vi kan inte hitta något tydligt mönster. Ett bete skulle vara bättre än något annat. Kom igen. Jajamensan. Jajamensan. Dubbeldrill. Dubbeldrill. Min är liten. Hyfsad känns det. Den är också hyfsad, men det är så alltså inte den minsta sorten. Den var ju fel. Ja. På chatter. Men. Aj. Då får vi göra jämförelse igen. Jag ska alltid ha kroken i mungipan. Då får vi lite mer hit. Hur fan sitter den kvar? Putt! Ja! Oh. Det var bra. Mm. Olidligt spännande. 17 lika. Publiken står ut. Ja. Som vi kommer ut. Oj, kom en här rakt ner. Det blev fan med lebra väder idag skulle jag vilja säga. Mm. Nu sabbar jag jämheten. Nu går den upp i ledning för första gången. Utan tafs. Utan tafs. Mm. Oj, oj, oj. Vad chatter igen? Ja. Frontad. Ja. Dubbelbollbär.
Var det en Amazonas monster? Nej, den kom aldrig på. Men detta känns nog mer som en gädda. Alternativt 2 kilos abborre. Den släppte. I den här sjön så verkar gäddorna ha mer intensiva huggperioder under vissa tider. För det har hänt mer än en gång att vi plötsligt får 2-3 gäddor på samma grund som vi redan gjort många kast på. Hade man varit smart hade man antecknat vilka klockslag dessa huggperioder inträffar på för att hitta ett mönster. Men det har man ju inte gjort. Ja, hur ska vi summera det så här långt, Peter? Det står 18-18. Det är lite spännande. Ja. Och det var fantastiskt. Nej. För detta är ju statistik som talar själv. Alltså ja, precis. Det här med att kapa om man får en gädda eller så, det har väl inte hänt. Jag fick ju min utan tafs. Ja, jag har fått 2. Och du, utan tafs. Du har väl också fått 2? Ja, då, jag kommer inte ihåg om den har tafs på någon. Nej, det kommer inte jag heller ihåg. Nej, det var nog ingen på den andra heller. Det kanske spelar roll på gäddorna. De kanske föredrar utan tafs. Titta. Ja, eller så är det så att man gnäller på dem idag. Jag kan fronta den här till dig så ser det ut som du har fått en jättestor. Det var med tafs igen. Nu går den åter upp i ledningen. Ja. Yeah. Ja. Jag fick också på en dubbeldrill. Ja, men den var väl ändå okej. Konstigt, den kändes lite större. Men vad fan? Igen. Varför låter du inte från våningen? Ja. Då är det lika igen. Kvitterat. Ja, då har vi 2 kvartar kvar att fiska. Ja. Efter en lång dag. Och det står 31-22. Så det är faktiskt så att utan tafs har dratt ifrån rätt rejält. Den sista nu på eftermiddagen. Sen om det är slumpen som gör det eller vad. Det vet jag inte. Men det får vi pröva in en gång till. Och se om det blir det samma resultat varje dag. Så, eller varje gång. Så är det så. Men nu kör vi 2 kvartar till. Så ska vi se om det är jag som har tafsen nu. Då ska jag ta några snabba här. Och fiska ikapp dig. Eller fiska ikapp den tafslöse. Det är inte mig. Inte dig. Då börjar ju bra. Oh. Oh. Helt okej. Okay. Ja, den är uppe. Var utan också. Sista stoppet. 15 minuter. Nu får du ha ett djävulskt fisk om du ska ta dig i kapp. Det är 10 raka du ska ta. Utan att du får? Utan, ja, 33-23 står det. Wobbler. Wobbler, du har inte fått upp den än. Jaha, då har du 10 to go igen. Det var vetenskapliga tester. Ja, vetenskapligt. Och vetenskapligt. Vi kan kanske få sånt Ig Nobelpris. Ja, det är sån värdelösa upptäckt och sånt de har bevisat att om du knäcker spaghetti så blir det alltid 3 delar. Det blir aldrig 2 delar. Och så. Mm. Kan man få Ig Nobel. Nej, men vi konstaterar väl att efter dagens undersökning så visade det sig att utan tafs fick 38 fiskar. Mm. Om det nu blev helt rätt med klickandet här i slutet, men det ligger där någonstans. Då har jag varit rätt.
Och med tafs fick jag ihop 27. Men jag vet inte om du brukar inte riktigt allvar när du var med tafs, tyckte jag. Bara för att du skulle få rätt i dina tankar. Nej, det vill jag väl inte säga. Nej. Men det är viktigt att man ska tro på det man håller på med. Man ska tro på det man håller på med. Jag tror att man fiskar lite mer disträ när man inte tror riktigt på det. Ja, och sen ska vi kanske får göra en undersökning till en gång sen längre fram. Ja. Eller nästa år kanske. Mm. Och så kör vi, för man ska egentligen köra samma beten. Ja. På båda två. Alltså, så när den ena kastar med wobbler så gör den andra det också. Ja. Och så ska det helt vara samma wobbler med samma färg och sånt. Och så lurar vi, kan lura med Mats också. Så får vi ännu... Ja, men han vill bara köra tomtespinnare. Ja, men han får ju ha sina förhållningsregler. Han får följa vad vi väljer. Ja, sen när det är hans tur att välja så kan det bli tomtespinnare. Ja. Kanske. Då får vi vara beredda på det. Han får inte följa med. Nej. Mm. Nej, men bra. Då vet ni hur läget är. Då kan ni själv köra och köpa tafsar nu om ni vill ha det. Eller så låter ni bli det. Om ni tror mer på Peters teori här. Ja. Att det inte spelar roll. Bra. Tack för oss. Hej. Hej.